tillbaka till en ny vlogg. Jag har haft en så lugn och mysig morgon. Jag har verkligen tagit allting i en långsam takt och det har varit superskönt. Jag har städat lite grann, jag har druckit min morgonkaffe såklart, tagit en liten promenad med Frankis, jag har mediterat och jag har jobbat. Och jag har sagt det här i typ alla mina senaste vloggar, men det är lite dåligt väder idag. Och jag vet inte vad som händer. Alltså jag har varit i Marbella så många gånger, och speciellt på sommaren, och jag har aldrig varit med om så här dåligt väder. Nej men i morse när jag var ute med Frank så regnade det, och det har typ varit mulet till och från varje dag de senaste 2 veckorna. Jag ska absolut inte säga att det är dåligt väder, för det är inte dåligt väder. Det är ju bara att det inte är soligt. Det är fortfarande super super varmt, men jag saknar solen. Jag vill bara ha en hel dag med strålande sol, och det har jag typ inte fått på 2 veckor snart. Vad händer? Men jag har också kommit in i världens vloggflow. Jag tycker det är så roligt att vlogga. Jag tänker så här, förbered er på mycket vloggar framöver. Och jag tänker också att ni jättegärna får berätta om det är någon speciell video ni vill se eller någon speciell vlogg, så ska jag försöka lösa det. Så kommentera här nedanför. Och vi har också kommit upp i 60 000 prenumeranter. Det är så sjukt. Alltså 60 000, det är så många. Så jag vill bara säga tack för det, och tack för att ni är världens gulligaste och finaste människor som följer mig här inne. Jag är verkligen så skonad från hat, och jag tycker verkligen att mina följare är så kärleksfulla och så fina mot mig. Så det vill jag verkligen tacka er för. Jag önskar verkligen att jag kunde få ge er alla en stor gruppkram. Den här vloggen är i betalt samarbete med Pandy, och jag har under både våren och sommaren varit Pandys ambassadör. Och för er som inte har koll, så är Pandy ett företag som gör dryck, godis, chips, choklad som är sockerreducerade. Så alla deras produkter innehåller minimalt med socker, och deras motto är liksom att man ska kunna unna sig varje dag, Monday to Sunday. Och det här är ju då ett företag som passar mig perfekt som handen i handsken, för att jag älskar ju snacksa. Jag älskar godis, chips, alltså allt som har är någonting som jag älskar. Så att jag har hittat Pandy har verkligen förändrat mitt liv, för att socker är ju inte så bra för kroppen. Jag försöker undvika att äta socker så mycket som möjligt på vardagarna. Där kommer Pandy in i bilden. Alltså jag kan liksom äta deras choklad varje dag om jag vill, för att den innehåller bara 1 gram socker. En väldigt rolig sak man kan göra på Pandys hemsida, det är att man kan gå in och skapa sin alldeles egna box. Man klickar i vilken storlek man vill ha, och sen fyller man den med alla sina favoritprodukter. Och med koden Nicole så får ni 2 extra slumpvis utvalda produkter om ni handlar för minst 150 kronor. Så när ni fyller en box och den överstiger 150 kronor, så kommer alltså Pandy att slänga in 2 extra produkter i boxen. Och det blir en överraskning när ni får hem boxen vad det är de har slängt i. Men nu ska jag gå och byta om och väcka dem, och sen så ska vi gå och träna. God morgon! Vi ska gå och träna! Wiiu! Är du taggad? Svar nu. Skål på er! Jag är fortfarande så trött, så jag behöver verkligen få i mig lite koffein innan träningspasset. Det här är för övrigt min favorit, lemon lime. Den är så fräsch. Nu kör vi! Fy fan. Det bara rinner. Oh my god. Alltså jag är så slut. Det bara forsar ner svett. Jag har inte tränat på en vecka. Så det här var liksom första träningspasset
på en vecka. Så det var tufft. Det var jobbigt. Det ska jag inte ljuga om. Och vi körde ju här på ett gym som ligger jättenära hem, som heter Burn 50. Och det är ett så bra gym. De har precis typ renoverat det. Så nu finns det en gymdel. Men de kör också fett mycket pass. Och deras pass är jättebra. De påminner väldigt mycket om Barry's i Stockholm. Alltså att hälften av passen är på löpband och hälften av passen är liksom antingen boxning eller styrka eller liksom olika saker. Men idag kände jag att jag kommer absolut inte orka med ett pass. Så jag körde ett lite eget helkroppspass. Blev lite armar, lite ben, lite rumpa, lite mage. Men nu ska jag hem och ta en efterlängtad dusch. Jag känner mig som en ny människa. Jag är så ren och fräsch nu. Känns underbart. Strax så ska jag och Adam åka på lite shoppingäventyr. Men innan vi gör det så tänkte jag slänga i mig en liten snabb frulle. Så först blir det en liten yoghurt. Sen blir det lite granola. Jag brukar egentligen ha massa färska bär när jag äter yoghurt. Men de är slut så man får ta det som finns hemma. Och sist men inte minst så använder jag Pandy's Nutchup och jag älskar den här som är jordnötssmak. Men det finns också cashewsmak och mandelsmak. Och det här är alltså bara 100% jordnötter. Alltså det finns inget annat i dem, det är bara nötter i dem. Oops. Det som är så nice med de här tycker jag, det är verkligen att de går att använda till så många olika maträtter. Men det som jag gjorde nu till yoghurten, eller på en acai bowl, eller till pannkakor, eller våfflor, eller glass till och med. Eller så måste jag ge ett grymt tips, den här cashew-dressingen, eller dressingen, men den här. Den är fantastiskt god om man gör typ en liten thailändsk inspirerad wok med ris eller med nudlar och så har man lite det här på. Alltså då blir den så jävla god. Så att det är verkligen så här, de här är perfekta att ha hemma och bara ösa på all mat i princip. Hjärtat, hur taggad är du på outlet? Så taggad. Hur länge har du längtat efter att åka hit? Varje dag, men du vill inte. Vi ska sola. Adam har tjatat om att åka till den här outleten i typ flera veckor. Ja. Det är en designer outlet som ligger precis som ni märkte vid Malagas flygplats. Och nu är vi här, känns det bra? Det är till min modeblogg som jag tänkte starta. Hur mycket har du tjatat på det här? Men jag fattar inte bara att en bild kan göra det från första början. Hur ledsen blev du att jag ställde in igår? Svinledsen. Och varför ställde du in? Nej men vi skulle åkt hit igår, men sen blev det soligt. Och då tänkte jag så här, men då måste man ju sola. Och då sa jag till Adam, men vi åker hit imorgon för det står att det ska regna. Och det gjorde det faktiskt, det stod att det skulle regna hela förmiddagen. Ja, men som ni ser så regnar det absolut inte. Men det jag är mest taggad på, det är att det ska finnas... Men du berättade inte att det inte var sol hela dagen igår, utan så fort vi kom hem var... Ja okej, okay. Men det jag är mest taggad på, det är att det ska finnas en Prada-butik här, eller hur? Ja. Och det kan ju bli som så att jag handlar någonting, undan med någonting. För att jag sa i alla fall för några veckor sedan att om jag fick in ett samarbete nu under hösten som var på minst 100 000, alltså att jag fick skicka en faktura på 100 000, så skulle jag unna mig någonting. Och igår fick jag in ett stort ambassadörskap som var på ganska mycket mer än 100 000. Så idag blir det nog att unna sig någonting dyrt. High five. Vad ska jag unna mig? Allt. Allt. Kanske någonting från Prada. Jag är så taggad. Kolla vad vi hittade! Tror du jag kommer undan med något? Är det rea i den här butiken? Det lär vi ju få reda på. Eller liksom är det riktiga priser? Vi har tagit en paus i koppandet och vi har inte hittat någonting än. Jag hittade ett par skitfina sandaler på Prada, men de fanns inte i min storlek. Så nu tänkte vi ta en liten lunchpaus istället. Det blev en riktig, riktig lunchlyx. Taco Bell och Burger King. Jag tror också jag har beställt alldeles för mycket mat. Jag beställde några Mexican fries,
någon quesadilla, nachos och någon taco. Så att det blir nog gott. Vad har du beställt? Burgare. Och burgare. Hur många burgare har du beställt? Ja, bara. Bara? Du var bara lite hungrig då. Riktig lyxlunch. Det är sånt här man äter när man tjänar pengar. Vad gör du? Fastnat. Du blir så tilldelad shopping. Ja, jag tänkte unna mig lite. Vi får se om jag ens gillar någonting på. Men jag har blivit kär i Sandros nya kollektioner. Så jag ska testa det här setet först. Alltså så snyggt. Och sen ska jag testa den här tillsammans med ett par mjukisbyxor som jag väntar på. Och sen den här klänningen. Wow. Nu ryker pengarna. Se snart. See you soon. Wow. Det här var ju väldigt mycket jag, eller? Vad tycker du? Du gillar inte det här. Ska vi då spela bowling sen eller vad? Ela. Jag tycker det här var jättefint. Det är coolt. Det är väldigt mycket Nicole. Ja. Alltså, hårten satt ju superbra. Jag funderar på om man vill ha skjortan i en storlek större. Nej. Inte? Nej. Den sitter ju nice ju. Okej, den här ska jag köpa. Jag vet inte ens vet hur mycket den här kostar. Ska jag kolla? Nej, jag inte det. Jo. Nej, det får mer än ska bli en överraskning alltså. Ja. Okej då. Hejdå. Hejdå. Den där var skitfin. Eller hur? Wow. Jag ser jävligt brun ut. Tycker du om den? Ja. Gör när jag tycker om saker dansen. Men den är också... Man kan snurra fint. Åh, oh, wow. Jag känner mig så snygg. Mm. Vad säger vi? Ja, nej. Ja, den här också. Uff, det blir en dyr dag idag. Tills nu, fortsätt. Men jag väntar på mina byxor. Jag kan inte testa dem mer än. Ska jag slänga på lite plagg eller? Nej, det är inget bra. Det är jättedåligt. Adem väljer. Nästa segment är Adem väljer. Åh, så gulligt hav. Wow. Men det var skitfet ju. Jag kan bli så lack på er tjejer. Ni har så mycket coola grejer. Visst var de fina tillsammans jag var, också? Jag tycker de var coola. Jag gillade det. De satt ju bra. Rumpan blev snygg. Blev snygg? Nej men alltså ibland i vissa flagg så liksom poppar den ju. Åh, jag orkar inte. Vadå? Ska jag köpa det här också? Yes. Det kommer bli så dyrt älskling. Tänk om man ändå hade kunnat använda ditt kort istället. Ja, vet du vad? Vi lottade ju. Ditt kort vann. Nej. Jo, jag glömde bara lägga in mitt kort. När ska jag få börja använda ditt kort? När du vill. Grejen är så här, att vi skulle jättegärna få använda det, men det är problem med Swedbank idag. Det stod på Aftonbladet. Just idag? Ja, precis okay. Nu. Jag har inte kollat på prislapparna. Vad tror du allt det här kommer hamna på? Men hur jävla dyrt kan det vara? Men Sandra är ändå lite dyrare, Marker. Säger han 500 euro? 500? Jag tror inte det räcker. Tror du inte? Nej. Jag tror inte det går över 500 euro. Jag tror 700. Skitsamma, det är ändå... Vad är det för dag då? Ja, det är ändå onsdag. Lillördag. Och det är inte kronor. Nej, då hade ju varit härligt. Det blev en dyr unnardag. Men du får göra som jag gör. Berätta. Du får tänka att det står kronor där istället för euro. Nej men nu är det så här. Nu får jag bara tänka så här. Att nu har jag gjort av med de här pengarna för att jag skulle unna med något. För att jag drog in ett bra samarbete. Och det betyder att nu måste bara ännu ett samarbete på min 100k komma in. Ska du inte bada? Det är jätteskönt. Lovar. Adel, vet du vad klockan är? Nej. Ingen aning. Ska jag säga? Vad är det du vill höjta det här? Ska jag säga vad klockan är? Den uppfinner. Nej, ska jag säga? Snack och klock! Yay! Okej, jag är så redo för att äta snack. Först har vi den här som jag har pratat om. Det är Pandy Protein Chocolate Sticks. Det smakar som en KitKat och den innehåller 1 gram socker och 16% protein. Mm.
Alltså, hur kan något som inte innehåller socker vara så här gott? Jag förstår inte. Jag förstår inte. Och nu är det dags för de här Pandis linschips. Finns i flera olika smaker, men jag älskar sour cream och onion. De är så små och så krispiga. Alltså hör ni? Det är lite sån här, vad heter det? ASMR? Nej, heter det det? Du vet de här när man tuggar på olika saker. Alltså lyssna på det här. Nej men alltså det här ljudet. Visst är de? De är sinnessjuka. De här kommer ju ätas upp fort kan jag vara. Men det finns andra smaker. Den dillsmaken är skitgod. Sour cream and onion. Men hämta dill, den gröna. Jävlar vi smaskar. Vi? Mm. Men alltså jag ska bara sitta här i soffan. Snacka på de här. Titta på ett avsnitt Valeria. Och bara leva det goda livet. Okej, vi har svirat om. Ser ni? Det är så tjusig. För att vi ska möta upp några vänner nu, vi sena, på ett nytt nyöppnat ställe som heter Miss Raw. Som heter ATM. Nej, Miss Raw. Så att vi ska dit och ha en trevlig kväll. Måste jag gå bakom hela tiden och filma? Vadå? Måste jag alltid gå bakom? Jo, men då ser du min bästa del. Barnförbjudet. Klockan är alldeles för mycket och jag ska verkligen bara säga godnatt. Men innan jag gör det så vill jag bara påminna er om att koden Nicole ger er 2 slumpvis utvalda produkter om ni handlar för minst 150 kronor. Så som sagt, lägger ni en beställning på minst 150 kronor så får ni 2 överraskningar när ni handlar från Penny. Puss!